Okej, så var det åter dags att utse årets vinnare på Elmias filmtävling. Och motivationen är att vinnaren har på ett kreativt sätt fångat skogsklädningen i sin film. Med varierande bilder och fantasifull redigering blev hans film en värdig vinnare. Och Husqvarnas postpaket på Skogselmias filmtävling 2011. Och vinnaren är Leif Anders Sjökvist från Linköping. Grattis! Ja, tack så väldigt mycket. Det var väldigt roligt. Skogsglädje på Skogsälmia 2011. Skogsälmia på Skogsglädje 2011. Oj, oj, oj! Om jag inte missminner mig så var det också du som vann på Elmia Bord för 2 år sedan. Ja, det stämmer. Jag lämnade in bidrag denna gången också. För jag var här på mässan igår och tyckte det kunde vara kul att försöka igen. Så att, nej, det är otroligt fina grejer som man har vunnit. Så att, ja, det är en stor upplevelse att vara med om det här.